Bagge, varsågod. Hörru du busan. Magnus, alltså du ser på smilet här, jag har en sån här joker-smile inne mig. Jag måste gå på det, jag tycker det är skitbra. Men alltså din utstyrsel varje vecka, den är ju det här för mig. Förra veckan såg du ut som en het predikant och nu ser du ut som när man har någon Star Trek-skepp eller någonting. Det gör så här. Vet du det, jag ser ut som Bingo-lotto. Ja, fast han är ingen picka. Han är ingen lyspicka. Han sitter ju, har en picka. Men det jag ska säga, din röst i det här elektroniska havet, wow man. Så rätt, så modernt. Du är on fire. Välkommen tillbaka, säger jag. Du har hittat rätt, du har hittat dig själv, du har hittat en Magnus vi älskar. Och den där blicken alltså. Den där blicken kan göra vem som helst knäsvag. Du var on fire. Det är lite grann att stressa och påstå att Mark Almos gjorde originalet i One It Wonder. Han hade en lång karriär. Du lyckas ändå göra låten helt till din egen. Jag tänker inte Mark Almos överhuvudtaget. Jag tänker bara Magnus Englund. Du har verkligen kommit hem nu. Jag säger bara en sak, herrar och damer här i lokalen. Magnus Englund har kommit ut som popstjärna! Hej, Magnus här. Om du vill rösta på mig ikväll så ringer du 099 414 04. Eller så smsar du Magnus till 72 400. Tack för din röst. Ja, vad ska man säga? Det där kan man väl kalla för hyllning, Magnus? Ja, det kan man göra. Publiken applåderar fortfarande. Kul! De gillar det här idag. Vilket otroligt framträdande, måste man säga. Hur kändes det för dig? Det kändes bra. Wow. Vet man när man börjar repetera en sån här låt att okej, det här sitter som handen i handsken, eller hur fungerar det? Nej, det vet man förrän man testar första gången. Då vet man. Alltså som nu testar? Nej, när man har repat. Det är lite svårt att tänka sig in här, men sen när man väl får testa några gånger då känner man att det här kan bli bra. Men du, är otroliga hyllningar. Jag tror Alexander Bard har inte varit så här upphetsad sen Pridefestivalen 1987 eller något sånt. Otroligt! Du ska ha sett honom. Såg du han såg ut? Nej. Han studsade upp och ner under själva loppet. Kul, det var roligt. Fantastiskt. Ja. Kul, Alexander. Ja. Jag är inte någon som har fattat vad pop är för någonting. Det är jävla bra. Ja, det var det. Jag tror det fanns andra minnen till den här låten också, kanske. Jag vet inte. Du, jag har förstått att under veckan så har du, eller under den här resan så har du och Frans fått en speciell relation. Ja. Berätta om det. Ja. Vi har ju, eller vi har inte gjort, men ett fan så att säga har ju kommit på det fantastiska. De har slagit ihop våra två namn så det blir Frangnus. Okej. Okay. Som Angelina Jolie och Brad Pitt blir Brangelina, ja, men, okay, och vi blir Frangnus. Men är ni ett par på något sätt? Nej, är det bara... nej, det är inte. Nej? Nej. Det är bara någon det som är bara alltså en duo. Typ. Okej, okay. Här trodde jag att Frangnus. Okej, okay, spännande. Att det är Frangnus, vi skapar en hashtag av det och så jobbar vi utifrån det. Bra jobbat, Magnus. Lycka till ikväll. Tack så mycket. Då är det blivit dags att...